Adams 12.1.41. Och här ska vi räkna ut nivåytor till en funktion av tre variabler. Och den här ser lite risig ut med absolutbeloppet för varje variabel. Så nivåytor är precis som för nivåkurvor, bara att det var tre variabler, så söker vi alla punkter i det tredimensionella rummet som ligger på en och samma nivå. Så, men vi måste bena ut det här lite först, för att vi har den här beloppsfunktionen, och om vi tar beloppet av ett tal, då definieras det som talet själv, om talet själv är större eller lika med noll. Om talet är negativt, då tar man minus talet. Om a är mindre än noll. Vi kan tänka sig att om vi tar minus 3, va? Då blir det minus minus 3, då blir det plus 3. Så att det här är definitionen av den här beloppsfunktionen. Och det gör ju då att för x här så är det olika saker beroende på om x är positivt eller om x är negativt. Och samma sak för y och z. Så att x kan antingen vara positivt eller negativt, och y kan också vara positivt och negativt, och z också. Så det betyder att vi får olika, funktionen kommer se olika ut beroende på var vi är i det tredimensionella rummet. Om vi är i ett område där x är positivt och y är negativt och z är negativt, då blir det en variant, och vi får andra varianter i de andra. Så att det är intressant att titta på oktanterna. Oktanter. I det tvådimensionella rummet så har vi ju kvadranter. Och de är ju, det är fyra kvadranter. Och för oktanterna så har vi den första oktanten. Då är det alla tre variablerna större än noll. I den andra oktanten, där har bara x negativt. De andra större noll. Och så här är det. I den tredje kvadranten så är tredje oktanten så är både x och y negativ. Och så har vi den fjärde oktanten. Där har vi, här är nu x positiv och y negativ. Z är fortfarande större än 0. Så det var fyra. Och det är de fyra oktanterna som ligger där vi har positivt z. Sen har vi motsvarande oktanter. Den femte. Det är precis samma här, bara det att x är större än 0, y är större än 0, z är mindre än 0 nu. Så att vi kommer upprepa de här fyra för det samma x och y, men z är mindre än 0 nu. Och så sjunde. Och så har vi den sista, åttonde. Där vi har x är större än 0, y är mindre än 0 och z är mindre än 0. Så att i de här oktanterna så ser funktionerna olika ut. Så att i den första oktanten så ska jag skriva så här. Vi har funktionen. Ska vi se vad den blir då. Så att i första oktanten, det är alla tre större noll. Så det blir x plus y plus z. Så det här är i ettan. I den andra är x mindre än noll. Och då kommer det här minustecknet in då. Så det är minus x, y plus z. Den andra.
Och sen är den tredje är det minus x minus y plus z. Och fjärde så är det x större 0, y mindre 0 och z. Fjärde och sen femte, där har vi x större 0, y, här är z negativ. Sen är det minus x plus y minus z. Och så har vi minus x minus y minus z. Den sjunde. Och i den åttonde här så har vi x minus y minus z. Så det är så här funktionen ser ut i de olika åtta olika kvadranterna. Och vi känner igen såna här funktioner. Att det är ju grafen till såna, eller nivåytan till såna här funktioner, det är ju plan. Så en nivåyta till den här första är ju till exempel x plus y plus z är lika med 1. Och då känner du igen, det här är ett plan, va? Okej. Okay. Så att i varje oktant så är det olika plan. Och ska vi rita upp de här? Så hur ser det ut i första oktanten då? Så i första oktanten då, då har vi har x, y och z. Dra ner här. Och då kommer det planet. Så i första oktanten så är det x plus y plus z är lika med 1 som är vårt plan. Och det är den här då. Ska vi se. Och sen har vi också den femte. I den femte, den där är ju den syns ju, den är ett negativt z här. Så att vi kan rita upp den i samma bild. Så då får vi Vi får tänka det, den här gula, det är en triangel från x-axeln, z-axeln och y-axeln. Så den där punkten är ju 0, 0, minus 1 då. Den här punkten är 0, 0, 1 och så vidare. 1, 0, 0 här. Och den där är 0, 1, 0. Så det här är hur det ser ut i första, men där är hur det ser ut i femte. Och så vidare, så kommer det se ut från i de övriga kvadranterna. Vi kan rita upp en bild till här. Vi kan ha z-axeln så här. Och nu ska vi se, nu ska vi tar tredje och sjunde. Och då ska jag rita upp x. Rita upp det. X och y. Det är i princip bilden från andra hållet här. Det vi ritat upp nu, det är nyss, det var de här blåa, de ligger på andra sidan den här z-axeln. Nu ser vi från det negativa hållet. Och då kommer vi ser två stycken trianglar här då. Den första här då.
tar vi den andra. Och då ska vi se, var är vi någonstans? Vi har båda x och y negativa och z positiv, och så har vi x och y negativ och z negativ. Det är de vi har här. Så att positiva, det pilarna pekar åt det positiva, va? Och så att den här, den blå här, det är i den tredje, ja. Det är i den tredje oktanten. Och den här gula här då, det är i den sjunde. Och i den sjunde oktanten så heter den ju där är alla negativa, så där minus x, minus y, minus z är lika med 1 den. Och den här heter ju då i tredje, den minus x, minus y, plus z är lika med 1. I varje oktant så har vi ett plan. Och det är olika plan i olika oktanter.